Här är några klipp från Lidingöloppet år 2016. De är tagna i närheten av Lojoområdet. Ja, det är Lidingöloppet. Det är flickorna i Småland. Det är flickorna.
been cherishing through the perishing winter nights and days, a funny little fairy garden. Such a lot to me that you've got to be with me, heart and soul, all of you, the whole thing you need. Come with me and move behind the noisy clouds. The night shines for us above the clouds. Please don't turn away, or my dream will stay here among the lies, among the love of my love. Anneli sprang här och hon blev 12 204 löpare i mål. Nu var det slut.